Ja, det är faktiskt en sak. Och det kallas för the checker speech. Det är mer känt ute i världen, framförallt i USA, än i Sverige kanske. Bakgrunden var att Eisenhower skulle ha som vicepresident Richard Nixon, som jag sen själv blev president, som ni vet, Tricky Dick. Va? Och problemet var en jätteskandal i USA. Han hade slut tagit emot en cocker spaniel, en hund, och det ansågs vara en muta. Han hade inte redovisat detta. Det var en stor skandal, och Eisenhower hade bestämt, det visste man internt, att han skulle spola Nixon. Nixon var en fruktansvärd fighter, och han höll ett tal i TV. Och talet slutade ungefär så här. I want to address the American people. For me it's serious, for you it's also very serious. What happened was, I and Pat, my dear wife, we went to the railway station.